tittar på inslag C tycker jag. Bäva månde alla busar, för nu får den svenska polisen förstärkning. Oj, polisen. Det här är Molly. En av de här 20 katterna nu som vi testar och utbildar för just den här sortens verksamhet som vi har pratat om. Sedan 1910 har det funnits polishundar i Sverige. Men snart finns det också poliskatter. Just nu tränas den första kullen av Stockholmspolisen. Och deras arbetsområden skiljer sig en del från hundarnas. De kan ju på helt annat sätt ta sig fram i trånga utrymmen. Vi har provat att sätta på kameror på katterna. Små kameror som då gör att de kan ta sig fram. Till exempel, det händer inte så ofta med gisslansituationer. Förberedande sig för husransakan eller till insatser. Redan idag används katter i polisarbete i bland annat länder som Tyskland och Kanada. Det man söker hos en god poliskatt är exceptionellt gott mörkerseende, smidighet och lydnadsförmåga. Och så brukar vi driva med hundenheten att katter har 9 liv och hundar bara en. Så att vi har inte 20 katter, vi har 180 katter. Ja, det känns som att du måste börja här, Hasse. Du har ju varit polis och nu är du komiker. Mm. Så var det lite polishumor här på slutet? Ja, lite polishumor. Du kan driva med hundenheten. Vad var du för polis själv? Jag har gjort det mesta. Mest jobbade jag i civilt som narkotikapolis. Okej, okay. Ja. Och då hade vi mest hundar, okay, som kom och letade efter narkotika. Men det ni inte vet att jag jobbade ju på kattenheten. Nej, det gjorde jag inte. Nej, men det här är ju helt... Men det är jätteroligt inslag, men visst, svensk polis kan ju vara lite galen ibland, men det här är något... Fast det är ju väldigt gulligt. Det vore ju roligt om det var så. Mm. När han kommer med katten, ja, i kopplet, det är ju fantastiskt. Stanna eller jag släpper katten på dig!